Ah, Zombie! Zombie! Döde den! En villager död! Nej! Tjena Simon här och välkomna till ännu ett 90GK avsnitt med Wolle! Yay! Hej Wolle! Hej! Så det är måndag idag för ovanlighetens skull. De här avsnitten brukar egentligen komma ut på äh, söndagar men Ja, äh, så blev det. <laughs> Alright, så i förra avsnittet så börjar vi på den här Iron Golden Farmen här nere. Den, vi har inte byggt någonting mer på den eftersom att jag vill bygga på den här i videon idag. Så den kommer vi att bygga på. Vi kommer att bygga så att äh, Iron Golems kan spavna. Men vi kommer inte bygga eller sorteringssystemet idag utan bara själva grunden. så äh, vet du, Sorteringssystemet kommer jag att bygga off-screen och hej, det här kommer en dörr ja. <skratt> <skratt> och äh, ja, antagligen för att det är så äh, komplicerat så det hade bara blivit confusing att visa det i en video. Jag kan inte riktigt det själv heller så jag måste kolla på en video samtidigt, det är därför. Alltså man ser knappt dessa block sen det är fett läskigt. <laughs> <laughs> Men ska vi ta och hoppa ja. ner till farmen? Kommer du? Ja. Kan vi inte köra min väg här? Den är ju riktigt läskig den här vägen här. Förra gången jag dog. Ja, jag vågar inte. <laughs> wow, wow, bam! Okej, okay, så... Aj, varför slåss du? <laughs> det vi har gjort, ni ser redan nu att det inte ser ut som i förra episoden här. Här är vårt lilla villager storage room thingy kinda. <laughs> Så det vi gjorde var att transportera de två villagersarna som vi kidnappade i förra mm. episoden. Alltså, tre. Tre var det Så transporterade vi dem hit. Och la dem här nere för att föröka dem med varandra. Och sen när vi kom tillbaka lite senare så var alla villagers döda. Och Nej. så var det typ två zombies här nere. Vi bara ja. oh shit. Så alla villagers som var här nere dog. Och det oh, vi gjorde Parning. Parade dem. Vänta, jag måste sätta på partiklar, inte på partiklar. Eh, nej men nej det gjorde de inte, de details. är kära men... Ja, de är de kära men de vågar inte riktigt. Men du kan fortsätta och säga vad vi, vi gjorde sen. Ja okej, okay, så det vi gjorde var att när det blev natt så kidnappade vi sådana här zombie-villagers. Tvingade in dem här, kastade en potion of weakness, alltså en svaghets -potion, mm. Och gav dem ett golden apple. Och då så kommer villagersarna, eller zombie-villagers, äh, bli vanliga villagers. Så det, vi, det gjorde vi med två stycken och sen har vi bara tradat med dem så vill de föröka sig. Så jag tradar i lite innan vi börjar spela in också. Och vi får se om det kanske blir en femte innan episoden är slut. Jag har ingen aning. Det tar ganska lång tid för dem att oh. få lust att para sig också. Så. Ja. Det vi ska börja med nu är helt enkelt att bygga mer på den här delen på Iron Golden Farmen. Så jag har skaffat alla material som behövs. Jag skaffade innan episoden så vi slipper att jag behöver gå och krungla med det. Mm. Okej, okay, är du med Volle? Ja. Så det vi ska börja med är att... Oj. Göra... Oj. jag? bra. Det vi ska börja med, vi kan göra en trappa upp här bara. Är att sätta dörrar runt hela här. Så Vartå? dessa dörrarna här, du kan få hälften. Så om du börjar i andra hörnet där borta. Hur ska jag kan... lägga dem? Kolla, du... Ställ dig bredvid en glowstone. Ja. Så att du har glowstone på vänster sida. Ja. Och sen bara sätter du ut dem så här när du går. Så att de pekar liksom inåt mot, äm, mot själva mitten. Så nu gör du det fe på fel håll. Wow. <laughs> det är lugnt. Det, det såg ut så. Ja, jag förstår. Det här. Så det här, dessa dörrarna kommer att få Minecraft-enginen och tro att det är en village här. Och när äh, enginen tror att det är en village så kommer äh, det spana iron golem som det är tillräckligt många villagers här, tio stycken. Så jag vet inte, ja äh, det spelar nog ingen roll vilket håll man sätter dem här, något talat. Sådär. Och så här med. Så äh, det vi kommer behöva göra är helt enkelt att föröka alla dessa villagers till tio stycken. För i förra episoden sa jag att man bara behövde två, men i Minecraft 1.8 så har de förändrat detta så man behöver tio stycken. Villages. Så det kommer ta ett tag Stop. att göra det. Perfekt va? Riktigt bra. Det kommer ta ett tag att skaffa 10 stycken men det kommer ja. vara värt det sen. right, så det vi ska göra nu är att Next. sätta Ska vi se här. plattform på dörrens högsta. Mm. Så här uppe, där ska vara ett block på varenda dörren, tror jag. Uh, har du cleanstone? Japp, yep, vill du ha cleanstone? Ja. Yeah. Här får du Svår stackboard räcker, du kan felta. Emil Hej Emil <laughs> Så du ska bara sätta helt enkelt runt så. hela så Okej okay. Så det blir awesome Varför är jag fortfarande vit? Gg <laughs> Hej Emil Alright Så, ja valde, det är inte alls långt jag kommer, att, tills jag kommer till dig det, det kommer bli så Nej. jädra kul cool, alltså Det är en vecka nu exakt Ah, är det en, är det en vecka? Ja, det är en vecka exakt idag för det här spelas ja. in på söndagen så det blir exakt mm. en vecka. <laughs> Och just det, jag glömde att säga att här i mitten ska vi lämna dessa fyra öppna. Oh. Så att eh, Villagers kommer spara här uppe så att de sen kan falla igenom. Villagers? Villagers, så säger jag. Iron <laughs> Golems. Är det nu så där Ja, ah, nu ska vi helt enkelt ha en, ett lager runt här. Sådär. Det blir är väl inte alls för ja. komplicerat. Nej. Det är bara villagers som är det jobbiga. Ja, villagers är det svåra att få för när vi hade tagit alla villagers från förra villagen, alltså byn, <laughs> så dog de ut. Eller det sparas ja. aldrig nya någonsin igen. Så det enda sättet att få villagers är genom att antingen hitta en ny village eller att kidnappa zombies. Jo. Det tar ju ett tag. Så det ska ha nya glas här uppe. Jag vet inte riktigt om det gör någon skillnad, men han i guiden gjorde det. Jag har lite glas till dig också om du vill ha. Åh, oh, vad bra. Sådär. Simon har det här. Ja, precis. Jag kollade på videon en gång innan. Så vill ni kolla på den guiden som vi följer, om denna blir bra i slutet, så kan ni bygga en exakt likadan på er server, kanske eran single player, eller vad ni vill. Mm. Så ligger den i beskrivningen sen. Är det ett till? Nej. Det vi ska göra nu är att sätta vatten i varenda hörn här. Okay. Så kommer det att få golem till att vilja åka ner. Sådär. Och så ska vi göra samma Eller? sak på det här lagret så vi ska se om vi kan... Äh, ja då! Perfekt. Uh, <laughs> Har du uh, tillräckligt med vatten? Uh, uh, nej. Vänta, sätt dit, uh, uh, ta vattnet och så gör vi en source här så länge. Okej. Okay. Så kan vi bara ta lite och fylla hinkarna. Och Så tar vi den ifrån mitten. Oh, oh, oh. Och sen tar vi därifrån. Och var är det mer det finns en source? Där. Sådär, nu försvinner den. Och så sätter vi varje här. Så, perfekt. Oh. Så nu är egentligen mekaniken för att få villagers, eller vad säger jag? Varför säger jag villagers hela tiden? Iron Goldoms. Iron att spara om är helt klar. Det enda vi måste bygga är en liten byr till... På sidorna. På sidan här för att få... Hur många måste det, det, det vara på varje då? Det ska bara vara, det spelar ingen roll, de kan stå precis hur de vill. Men jag tycker vi gör det så att man ser dem när man kommer. Ja. Så de är här. Det kanske då? man ska snygga till den sen också. Ja, vi kan bygga lite mer design och sånt efteråt. Det är mm. inte så noga. Okej, okay, så. En nu, bur, vart då? Ja. Vi ska se, ja. vi ska se. Den skulle vara fyra blocks. Ska de ha att stå på. Så mm -hmm. där Spelar vart buren var? I mitten va? så Sådär. Och. Är det där mitten? Två, tre. Vänta nu har de, nu har de fem block att stå på. Mm. Så där ska inte vara någon. Åh oh, vart Så där ska den stå Vole, ser du? Ja, ser bra ut. Och så bara bygger vi en mur <coughs> här så att de inte kan smita. Vi kan också bygga railroaden upp hit så att vi kan få upp ja. dem här. Sådär, perfekt. Så här är deras bur eller? Ja, där i kommer han stå. Väldigt trångt Jag här börjar sakras. likna den Marcus har. Har han en exakt likadan? Typ. Nej, ja, jag har inte sett den, men vi följer ju bara guiden så det är kanske möjligt att han har följt men, exakt men måste samma. Vi, äh, ska jag skjuta i taget. Ah, zombie! Zombie! Döda den! En villager död! Nej! Holy shit! Hur ah. tar de sig... Simon? Ja? Jag tror att det är plattformen vi har byggt, att det är mörkt där uppe eller F Torches! Snabbt! <här> alltså, <här> herregud! vad fan! Nej, alltså vet ni, ni anar inte hur många timmar vi, alltså jag tror det var minst två, tre timmar igår För som jag bara få en? Ja, för att få villagers Det är helt sjukt alltså, och oh, så, okay. så ser jag en zombie här stå och döda dem! <här> <här> det är typ, jag måste, oh, jag måste ta mig upp dit jag bara... Det är säkert inte ljus här uppe. Men hur? Så den zombien har sparnat där sen hoppat ner? Ja. Ja, det måste vara så. Va? Eller så har den sparnat här uppe på kanten kanske. Nej, det här är livsfarligt. Alltså Villagers är ju... <här> Herregud. Åh <här> oh, gud, där var panik. Det var panik. Kom ihåg att tumma upp videon också om ni vill se mer 90g-snitt. 90... <laughs> så når vi 1000 likes för den där zombien som dödar. Eller jag tycker inte ni ska läka för honom. så han var väldigt elak. Men når vi oh, 1000 God. likes så kommer jag bli riktigt glad. Wow. Ska vi gå på jakt efter uh, villager zombies eller? Ja. Men mm, det ser rätt så tomt ut här. Ja, alltså jag är bara rädd att lämna dessa. Det gör jag med. Vi sätter för här så länge så de verkligen inte kan hoppa ner därifrån, i alla fall. Jag trodde det var ett block borta här men det borde det inte. Nej, kanske ah, han sneaky. Upp på något. Alltså sneaky. nu borde de inte komma in. Vi måste typ övervakningskameror. <laughs> övervakningskameror Du kan med dra imorgon, hit med Simon CG cam. Ja. Yeah. <laughs> Alright, vi bara tar och letar efter lite villagers som... Liksom. nu måste de vara säkra. Okej, okay, Jag har, jag ingen vi har tur nu. Heller. Ja, jag hoppas verkligen. Igår hittade vi två stycken på en natt, så det var ju rätt så bra. Ja. Men vi nu ska vi en... se. Det här fältet är jäkla bra ändå. Spana ja. hur många som helst. Det är perfekt här. Vi hade... Jag har typ en och en halv stack guld också där uppe i mitt, i mitt hus. Och det... Ja, det är bra. Guld är liksom lugnt med. Det är men äpplen äpplena, vi behöver. är äpplena, mm. de jobb. Mm. Okej, okay, så Då... det där är vanliga zombies? Det ser ut som vi har otur idag. Ja, det känns som att vi har otur. Men vi, vi kommer säkert hitta någon. En i alla fall. Alltså, de är damn! Liksom. Vadå? Den så är där bilden. Irriterande, villager. ja. <laughs> de bara dör jämt. Tänk, alltså den ena måste, eller de andra måste också vara jättelåga ju. Ja. Stackars villagers. Va? Här var det någon nedgång till någonting, Alltså <laughs> Alltså herregud. Den reaktionen jag fick där när jag såg den var bara sprang ner. <laughs> det var tur att du han... märkte det också. T Tänk om alla skulle ha dött, då skulle jag bara orka, inte orkat. Nej, alltså de här villagersarna, de har gjort det för svårt för att kunna... Trada, eller föröka dem. Innan var ja. det jätteenkelt, innan bara satte du två stycken i en bur så gjorde de det automatiskt. Ja. Men nu måste du liksom trada med dem och så. Alltså... Hallå, zombie-villagers. Finns... Det finns inga här idag. Aj. Aj, aj, aj. Det går på den delen alltså. Mm. Männen. Hoppas vi hitta någon. Ja. Så det vi kommer att göra när jag är hos Volle är bland annat och streama mycket 90gQ. Uh -huh. För ja, streaming är jättekul och jag älskar verkligen yeah. att streama. Det är liksom ett helt annat sätt än att göra YouTube-videos. Man kan mm. interakta med folk live och snacka yeah. med er. Det blir liksom mer personligt. Så det jag kommer att göra, eller det vi kommer att göra rättare sagt är att hålla på med... Oj oh, jädra! Är living on the edge. Ja. Det vi kommer göra är att bygga stora projekt på 90gQ-servern under den tiden. Mm. Så har ni något tips på något stort projekt vi kan göra, typ en stor farm. Eller något annat coolt, så bara kommentera där nere så kommer jag läsa alla kommentarer. Och svara, jag kommer faktiskt läsa alla kommentarer på denna videon och svara på alla som har en fråga i sig. Jag lovar <laughs> er det. Inom de första veckan i alla fall. Oh. Jag tror inte vi hittar fler zombier Nej. Jag är rätt så so otur. Attans otur alltså. Ja. Spiders. Men ska vi se om det är någon som är... Någon vi kan trada med så vi får upp mm. deras lust att föröka sig lite. För ja. det fungerar också så att... Jag tror jag sa det innan, jag är inte helt säker men. När du tradar med villagers så blir de glada och då vill de hellre ha uh, fler barn. Eller man ska säga. <laughs> <Ja>. <laughs> för att säga det på ja. ett bra sätt. Så. Han är väl det. 17. Ja, mm. ah, där. Jäkla massa zombies på en vanlig. Jag har tradeat med en kille här. Får vi se, den här vill ha papper, bok och... Okej. Okay. Den här var svindyr. <laughs> Hade du inte sugarcents? Jo, 18 stycken. <coughs> oh gud. Yeah. Har vi något crafting table? Yep. Vet inte hur rädd man gör papper? Det är bara så ja. Oh. 18 stycken exakt! Perfekt! vi <laughs> <laughs> se, där Nej, 32 var det vi ville ha. Åh oh, gud. Oj, jag vet inte var jag fick 18 ifrån. <laughs> Ja, det var 18 eh, rotten flesh, okej. Okay. Eller eh, rå fläskotlet. Båda de vill ha en. Vad är det här? Alltså, nu får du spana lite som zombie villagers här. Ja, ah, men dagen är typ här snart, så då kommer det inte spana några. <laughs> Ja det är lite rip faktiskt det här. Är jäkla villagers, omöjligt. Alltså, tänk så här att om inte de villagersarna igår hade dött oh. och inte den här hade dött, då hade vi haft fyra här och fyra från igår. Så var det haft oh. åtta stycken totalt. Nu har vi tre stycken! <här> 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 jag orkar inte. <här> Nej. Herregud. Ja. Just det, jag glömde glömt bort att säga det här med namn. Jag har bytt namn. Ja just det, Volle har bytt namn från Volle 1 till bara Volle med stort V. Ja. Så ser ni någon som är Volle 1 så är det inte riktiga Volle. så om man skriver <laughs> dumma saker till er så tro inte att det är för Det kommer ändå ta några dagar innan de kan få det namnet. Aha, är det så? Ja, det är så här reserverat. Ja. Men äh, ja, utifrån ni ser någon efter dessa dagar så är det inte Vålle så. <laughs> det är samma som Emil där uppe. Ja äh, just det, Emil har också bytt namn från XWeez MC till bara XWeez understreck. <laughs> så ser ni någon XWeez MC så är det inte heller Emil nu längre. Jag kommer dock behålla mitt namn, Simon, Sigge. Jag behöver inte byta. Nej, det är så jag vill ha det. Äh, jag ska se om vi har lite rottenflash i mitt hus så vi kanske kan tradea. Hoppas. Jag hoppas också det faktiskt. Eh, Mob drops där... Ja, men är det Nej. inget mer vi kan bygga på Iron Golem ja alltså, ehm. Jag tror är... alltså det enda är ju maskinen nu och sen behöver vi bara villagers där uppe. Jag tyckte guiden att den såg lite större ut. Ja ah, men det är nog inte större, alltså, det är nog bara... Ah, jag hittar nog uh... att tradea med. Men vad, vad har du gjort på servern den senaste veckan då? Ja. Jag har... Jag vet egentligen inte. Jag har, alltså, jag har typ bara hoppar runt. Jag har köpt en häst för 620 diamanter. Just det, ni köpte en häst. Det var ju... Segaste hästen någonsin köpte ja, ni för 620. Det är Bubba. Den är Bubba, cool. ja. <laughs> ja, och sen, vad har jag gjort mer? Vi har byggt en, den här farmen bara. Den, ja. var, den är jättefin. Ja, ah, alltså jag hittar inte. Han har väl skjuta skjutit när han kräsen. Ja, ah, men jag tror inte att vi kan göra så mycket mer i Village och vi förr. Vi kan bara.. Det enda vi kan göra är designa den här igen. Ja ah, det kan vi göra. Hur ska vi egentligen designa? Jag vill bara att den ska.. Det kan se snyggt ut om den liksom står upp som en pelare. Ah. Har du sett hur min.. den här äh, Garden Farm ser ut? Nope. Eller, det. Jag har, det ser, sätt, ut som ett, ser ut som ett akvarium typ. Ah. Så att man kan göra så liksom verkligt att ah. den står upp bara och sen. I varje hörn kan vi tinga. ha en pelare ja. Då ser, ser det fint ut att den står upp liksom. Ja ah, det ser mycket bättre ut än att den flyger i alla <laughs> <laughs> Sådär, nu borde det bli rätt. Ja. Perfekt, och här med. Så den här grejen där vi har alla villagers in i kommer inte att vara kvar sen. Utan Nej. det är bara ni medans vi försöker skaffa tio stycken. För att du har varit att bygga mur för försvaren? Ja, fast de dog ju ändå så det <laughs> är inte så mycket. <laughs> oh, Gud. Herregud, vilken otur vi har. Men kan ni inte... De vill ju inte föröka sig heller nu känns det Nej, de är... vi har liksom tjatat ut dem nu. Mm, jag där. kanske ska fylla igen den här. Aj. Aj. Vad händer? Jag ramlar ner. Oj då. Aj, det är perfekt Sådär. faktiskt. Det blir fint. <laughs> du ser inte så jättefint ut <laughs> Alltså jag vill bara få villagersarna att föröka sig. Det är det, det som... Ah! Det kommer ta sån tid. <laughs> ja, det kommer ta sån tid. Jag tror faktiskt det är snabbare jag bara att AFK hitta. AFK en hel natt och det kom ingen. Jo, en kom det ju. Ja, på en hel natt. Ja. Vi står stå hjärna. FK i 90 EQ en vecka i sträck. <laughs> om vi har tur. Ja. Men, nej men vi får nog fixa villagers på annat vi kan, sätt. Alltså vi... Ska vi fråga? Emil. Säljer du villagers? <laughs> <laughs> alltså... Please. Jag har inga. Mm. <laughs> nu blev vi ledsna. Vi, vi måste hitta någon som säljer villagers. Vem säljer Villagers? Du har oh. ja, ja. ja. Vad ska vi göra med egentligen? Um, det finns inte så jag mycket att göra. Vi det kommer är bara att skaffa någonting. ett äpple. är det enda vi behöver skaffa. Äpplen, ja. Vi kan Hörde, ju vi dra och visa... Jag vet vad du kan... Um, vad vi kan visa. Vadå? Carlsinot. Carlsinot? Ska vi dra ända dit bort? Ja. Jaha, då börjar vi be oss dit då. Vart är närmaste nederportal? <laughs> I mitt hus. Vart är ditt hus? <laughs> Där uppe. Ja, då kör vi. Alltså... Vad som vill! kolla! Dör han? Dör! Nej! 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 Vatten! Nej! Vatten! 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 Snabbt som fan, jag har vatten. Jag har vatten. Jag är han död? Ta vatten! Han lever! Nej! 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 <skratt> <skratt> mm. <skratt> alltså det här är så jäkla elak man kommer framför oss och bara teasar oss. Alltså... Så att han ska dö. Vi har typ maximal... Vålle! Ah, ja men nej, vi drar till Karlsinet. så oh, för er ja. som inte vet vad carl Cine är så får båda förklara, vad är Karlsinet? Det är ett hus de har byggt på ett år, sen hjälpte jag till med monsterbyggare. Oh, som det vi satt och byggde 5000... Eller 500 timmar byggde vi. 500 timmar? Nej 5 timmar byggde jag igår! <laughs> eller han i fredags hjälpte timmar i sträck, så jag bara byggde på som en galning. Ja. Ah. Och hjärtan. Ah. Så de har byggt klart hela Men allting. Men vilken stad där. ligger i? I Narender. Okej, okay, så det är inte så långt? Jo. Jaha? Nej, det är det inte. Vi <laughs> behöver ju bara gå in i portalen, sen är det runt hörnet. Yeah. right, vi ses där guys. Ja. All right. Hej! Oh. Hej! Hey. Hey. Vi är i Nedrevi, det Hej! Mm. Och vi så. ska inte gå in där. Nej. Nej, Okej. Vi ska inte gå in här. Nej, vi ska gå här. Oj. Vilken sneaky portal. Här är vägen till Karlsino. Jep, så de har en egen nedportal grejer där? Ja. Det är kul, Det är riktigt kul. Så. Oh. Här har vi den magnifika byggnaden. Åh oh, jädra Det är ja. rätt så stort. Det är riktigt stort. Vill du ha Ender... Eller? Här, ta Ender Pearls. Vi kan gå. Jag har gå. lite. Jag har har här. du? Jag har Jag har den. Ha, bra, ja. kom. Okej. Okay. Nu går vi in. Och jädra här står ju Carl. Är detta Carl? <laughs> <laughs> Och jädra vilken byggnad. Okej, okay. här går man nu Oh jädra så man bara kastar där? Ja. Uh -huh. Men hur vet man var man hamnar? Det är bara kasta, så kommer du till någon våning. Åh oh! Jädra jag dog nästan. Du får okay. ta det lugnt. <laughs> jag får ta det lugnt. Ah! Uh -oh! <laughs> Oj! Vad händer? Dog nästan. Oj då. Stackars dig Men äh, vi kollar. Jag kom en våning. Så man måste ta sig upp på det här livsfarliga sättet? Ja, det är bara tillfället. <laughs> vad då? Så när man ska till Karlsinnet så finns det en risk att man nästan dör. Ja. Jädra vad livsfarligt ställe. Där har vi Karlsino. Det är nice. Är du uppe på toppen? Åh! Oh! Och jädrar. Det här går jag är ingen bra på det här, känner jag. Oh! nej, Nej! Simon! Oh. Vart spanar du? <laughs> I vischan. Jag vet inte var dina grejer hamnar på för Nej, Vänta, logga ut där så kommer jag hämta dem. Alright, men nej, det här var allting för den här episoden. <laughs> så jag duger Carl bra Carl-Sino, bra slut. <laughs> Oh, Och vi har haft lite problem med villagers, vi måste kolla hur alla villagers ja. lever. Kan du logga ut här så alltså, inte grejerna disparerar bara? Ja, uh, uh, jag håller på. Men jag hittar alla grejer. Ja, uh, men jag hade ett helt <laughs> fullt uh, inventarium. Uh, men jag gör en köst. Ja, yeah. perfekt. Okej, okay, så so vi ska we'll se hur många villagers det är här. Om uh, jag kan komma upp, hade varit awesome. Kan man komma upp här, tror du? Ah, så. Okej, fortfarande tre stycken. Ja. Uh, uh. Men eh, tack för att ni har tittat, kom ihåg att gilla videon. Om ni har gillat videon så får ni det bra så ses vi i nästa video. Kommentera hej. vad vi ska göra för stora projekt också, by the way. Mm. Och hej Hejdå!